Vi börjar med den klassiska. Din tröja ska hängas upp i taket. Hur känns det? Otroligt kul. Stora fina namn som hänger där redan och det känns lite som att man slutet på hela innebandyresan på ett sätt liksom när den åker upp där. Vilka tankar fick du när du fick höra att den skulle hissas? En stolthet kände jag. Det känns stort att få vara där uppe. Det är en otroligt fin klubb och många bra spelare som är där och väldigt roligt. Var det något du ens kunde drömma om när du började spela i Storvreta? Nej, men alltså det där med tröjor och det fanns ju inte när man började där. Alltså jag har ju varit med sedan jag var 5 år i klubben, då fanns ju inte de tankarna riktigt och även när man spelar sen, alltså det är inte så ofta det händer i innebandyklubbarna på det sättet. Och det känns som det som Storvreta har byggt upp kanske första klubbar där det liksom går att börja få den typen av liksom historia i det. Och så känns det väldigt roligt och en generation som var med och byggde upp liksom den typen av atmosfär. Så det känns roligt. Fick du några pikar av Klintsen när han kommer först? Ja, det fick jag väl säkert av han. Han tycker ju om det, han tycker det är roligt. Så det är så kul. Det är kul att han är där, det är roligt med de andra också. Jag och Victor har gjort det här sedan vi var extremt små tillsammans. Så det känns väldigt kul att vara det tillsammans liksom. Ja, är det skönt att komma upp nu då till slut? Ja, men det är klart det är roligt. Alltså men det känns som cirkeln sluts lite grann. Det är avslut på hela resan med det man har gjort. Nu var det ett tag sedan du spelade, men vilka minnen slår dig? De första minnen jag fick, det var egentligen från sånt som kanske var lite innan. Alltså när man var ute och spelade på gården. Hela den resan liksom, där det började. Och sen upp, alltså vidare med första gulden och hela den resan. Den första åren var ju liksom, första guldet där, det känns som en era. Och sen känns det som en annan era när vi började om och det kommer lite nya spelare igen och vi började om. Så man fick lite så här känns som två livstider där som man gjorde. Nu när det inte är innebandy som tar upp massa tid, vad gör du då? Nu har jag ju 2 små barn så det är väl en stor del av det och vanligt jobb höll jag på att säga. Så det är inte svårt att få tiden att gå. Man är väldigt fascinerad hur man hann spela innebandy en gång i tiden höll jag på att säga och göra sånt där. Så det man har ingen tid över alls. Känns som en pensionär. De säger samma sak. Vad tycker du om årets upplaga av Storvreta? Men det behöver se väldigt spännande ut. Jag tycker det är kul sen med Ulriksson när de här kom upp. Det är liksom lite fart i det. Det känns som att man har väldigt spännande lag. Det går ju ganska bra. Man har väl vunnit 2 senaste åren utan något större problem känns det som. Så det är stark trupp. Ser du dig själv någonting i Ulriksson? Men man ser ju lite grann. Alltså han är väl den spelstil som han har väl kvar lite av den här gamla spelstilen då också som folk hade. Annars är det så himla puttinuttigt nu för tiden på mycket. Han har i alla fall lite riv i det hela. Så det är kul att se. Det händer lite. Din tröja hissas inför matchen mot Falun. Vad tror du blir för match? Men det brukar väl bli ganska mycket känslor. Sen har ju alla lag bytt ut mycket spelare. Så det är ju ungt där också numera. Så det blir väl snällare och snällare. Men det brukar ju vara de roligaste matcherna varje år. Så det lär väl bli lite fart hoppas jag. Har du någon hälsning till alla supporters? Men det skulle bli väldigt kul igen att få en innebandyhall och kanske känna lite puls från atmosfären att vara där nere. Det är väl det man saknar mest. Så det ska bli kul att träffa alla som man har spelat med förr och sett i hallarna och hela den. Det är många personer kvar runt omkring så det ska bli väldigt kul.